stuga långt uppe i de norska fjällen försöker tre pojkar hitta tomtens hårddisk. Först måste de ta reda på vem som har tagit den. Och spåret som kan leda till svaret döljer sig i en gammal jultradition från Norge. I gammal Norge fick man inte äta fisk under hela december. Gjorde man det kunde havsguden bli sur och ta ens kärestes ögon. När man firar jul i Norge så betraktas det som helligbröd att bruka någon form för elektronik. Därför är det många familjer i Norge som laver julemiddagen över bål. Koster och mopper skulle gjemmes väck på julaften, så inte onda ånder stjal de och flög runt på de. Var gömmer hårddisken sig? Kan pojkarna hitta den? Och varför har Jasper alltid en stickad tröja på sig? Följ med imorgon och under resten av december.